Nej, men jag tycker det var en ganska bra match faktiskt. Släppte väl 3 mål till slut och jag måste nog skylla på backarna på alla 3 målen faktiskt. Ja, men du såg lite kall ut i första perioden här. Ja, jag gick faktiskt fram till domaren i pausen och sa att han fick ta en billig utvisning eller straff eller något. Så jag fick komma igång och bli lite varm. Sen kom de igång i andra laget och då fick jag lite att göra faktiskt. Men som sagt, hade inte backarna skött sig så dåligt så hade jag nog hållit nollan tror jag. Ja, det var väl. De hade ett tungt backpar i sin första line. Spelade jäkligt bra, passade varandra. De var lite för bra för våran del då. Ett vass målvakt med hade de med. Ja, han var grym i målet. Räddade många otroliga räddningar.